Nationalismen. Inom nationalismen betonar man vikten av nationalstaten. Den egna kulturen, den egna traditionen, den egna religionen inom nationens gränser är viktiga för en nationalist. Citat av greve Cavour som visar på vad nationalism handlar om. Citat: vi har skapat Italien, nu måste vi skapa italienare. Slut citat. När startade den rörelse eller ideologi som vi kallar för nationalism? Forskarna är oense om hur länge nationalismen, eller snarare de idéer som nationalismen står för, har funnits. En del menar att nationalismen kom upp i och med den franska revolutionen. Andra menar att de idéer nationalismen har funnits långt tidigare i historien än den franska revolutionen. Man brukar tala om två olika typer av riktningar inom nationalismen. Dessa två riktningar är kulturnationalism och aggressiv nationalism. Inom kulturnationalism betonar man den egna kulturen, den egna traditionen och religionen, men man anser inte att den egna kulturen, traditionen och religionen är överlägsen alla andra kulturer. Den aggressiva nationalismen anser att det egna landets kultur är den enda rätta och alla andra måste inrätta sig efter detta. Nazism är den mest extrema formen av nationalism. Nazism är ett typexempel på en mycket aggressiv form av nationalism. Det är inte ovanligt att rasism träder fram under perioder av nationalism med till exempel mordbränder riktade mot flyktingboende och fientlighet mot invandrare. Genom att studera ett lands historia, kultur, språk och så vidare kan vi ta reda på hur nationalistiskt ett land är. Det finns flera skäl till varför vi får en stark tro på nationen som idé. Tron på Gud faller sönder, franska revolutionens idéer, tidningarna och skolan ger information och kunskap om hur det ser ut inom nationen. Nationalism leder till att vi får det första världskriget som i grunden är en konflikt mellan olika nationer. Under 1900-talet hade vi en konflikt mellan de som trodde på aggressiv nationalism och de som trodde på demokrati. Andra världskriget är ett typiskt exempel på ett krig som visar på konflikten mellan aggressiv nationalism och demokrati. På ena sidan hade man västmakterna som kämpade för en mer demokratisk syn på samhället. På andra sidan hade vi aktörer som Hitler och Mussolini som kämpade för en mer aggressiv nationalism. Nationalismen förknippas ofta med rasism och främlingsfientlighet i Sverige. Vi har tonat ner vår svenskhet. Vid idrottsframgångar är det dock tillåtet att visa sin uppskattning för det som inom idrotten presterar i nationens namn. Under senare del av 1800-talet och långt in på 1900-talet var Sverige ett land starkt präglat av nationalism. Nazismen och andra världskriget har gjort oss rädda i Sverige för nationalismen.